tar man färdast, tar väl ego sig gärna i kontakt med landet och gärna kontakt med folk som vikvar och höra om alla och äta maten som är till landet. Vad är reaktioner först och framför allt att ta först till sig ferierna? Jag har alltid öliga påstår reaktioner men folk så inte öliga några avmarsningar. Är du spängen, är du fast du showwerk, är du spängen vi hade sjuka jag tycker på att du kör hattarskräck. Det är ofta det men samtidigt så har alltid det kunde också så här själv ganska att färre eller haft det rutla färre. Så helt och ganska att ötten för till okända helt den kom förrän åter. Ja, helt säkert. Det är helt säkert på att det är det som helt de allra flesta åt. Och jag blev överraskad över hur snäck vad drömmer blir konfronterad vi att han hade jag visst det. Hur snäck folk drömmer om affärer någonstans. Jag visste inte allt och jag också så att jag men för färdigt så inte. Men är det så lätt? Ska man bara färra? Jag vet inte om det är lätt, men det blir så lätt. Ja, man ska bara färra. Jag kan inte ordentligt svära annat än det. Jag kan inte säga nej, man ska inte bara färra. Man ska hålla sig efter och man ska gå in och drömma i Aravis. Ötlet jag har gott av att bära affärer. Allt. Det vill ju också ont om. Nu har snackat syndrom att du är Mont Blanc och du färdas runt i Ötlenheim nästan. Men du är inte öliga utan förska fjällen och de som är vinn via Facebook, de så nästan alltså minst en från veckan. Nu först upp med alla knuk och så är det jag vet inte hur ödlös fjällen är alltså men vad är det som är så gott vid den förska fjällen? Tar man här via Mont Blanc är det så fett affär på Slottarden? Ja, det är ordentligt fantastiskt att gå förska fjällen. Det är alltid alla turarna är pura imager, alla är ordentligt goda kvarja för och det är att låser örvise och väcker örvise och imesta och landsläger imest. Alltså jag vet ju den mest fantastiska landslagen särskilt ganska nu senast nu i Eströdne stöd som vi släck fyrstilla med funnits till förrjun. Kosta flott. Alltså helt fantastiskt flott och flera löjer är imest, det är imest kvar vi. Och affären det att hon arbetar till akkurat som att få en hela dag för en del trätt det är just till klockan 11 på kvällen och vi möter mestliga få folk under fjällen och det håller vi det jävla snett det är helt ena standard igen för kväll. Jag skulle nämna spela det. Du säger att du fick inte vänka när vi upp på Mont Blanc. Var så där vi upp på att det första fjällen? I teorin, ja. Öll vill jag vi i teorin. Se mer från nästa färd. Det säger jag öll vi också. Se mer från nästa färd i färra och så spyrir vi det och så kunde det inte. Eisen här handlar om prioritering, alltså att leva på döda. Och att det är då människor ganska bättre än konfalsen? Ja, tar färras det. Och tog för vi? Ja, är för vi. Går och kvärt vid den nästa äventyr som tog alla där färra? Det vet jag inte. Det är också som visar sig. Ett eller annat som duckar upp på också, så loftar ju det. Är det någon särskild utlångsel akkurat i lödne? Nej, men han blev ganska inte värre och värre. För färre. Man skulle tro att det var omvänt. Nu har vi akkurat vid Karibia i 2 månader och silt. Och tror jag att jag får att ta toppen av min utförare långsle, men det är ganska edge mer ännu mer till förresten. Så jag vet inte. Så du börjar efter en äventyr? Ja, det är ju atlasen. Ja, men hatta ladda vid att det senaste åren. Gurun Estlöj, tusen tack för att du kom. Själv tack.